Det är en vår utan allsvensk fotboll, men Malmö FFs verksamhet är fortfarande igång. Niklas Kalnén, vad händer i föreningen i ett läge när det inte spelas fotboll? Ja, det är väl kanske egentligen ett lite större perspektiv man får lyfta det, tänker jag. Att, tittar man i samhället i stort med ökad arbetslöshet, corona, med sjukdomsfall, personer som faktiskt går bort, det påverkar ju Malmö FF på samma sätt som det påverkar samhället. Vi har en professionell del med vår verksamhet, det vi gör, där vi försöker stå på framfoten att utveckla, driva och vara beredda när vi väl kommer igång. Men vi ser ju också att vi har våra medarbetare som kanske lever lite andra situationer på grund av den stora påverkan som finns på samhället. Så det är klart att vi jobbar stenhårt för att vara så bra förberedda som möjligt, men samtidigt så är vi ju berörda av allt det som alla andra är. Förmodligen, och det mest troliga är väl att det väntas fotbollsmatcher utan publik. Vad innebär det för oss att spela allsvenskan inför tomma läktare? Två saker. Det som kommer märkas absolut mest, tror jag, här är ju naturligtvis stämningen och den upplevelsen som vi har på fotbollsplanen. Vi vet att våra supportrar starkt bidrar till den framgång vi har. Det har vi sett. Det finns jättemånga exempel på det. Så det kommer ju vara en stor skillnad. Och sen såklart den ekonomiska. Matchdagar, årskort och lösbiljettförsäljning, kioskförsäljning och annat, det är ju en väsentlig del av vår inkomst. Många klubbar i Allsvenskan vittnar om en otroligt tuff ekonomisk situation. Malmö FF nämns ofta i det här sammanhanget som en ekonomisk jätte. Hur ser du på det? Men vi har ju bra ekonomiska förutsättningar ur ett svenskt perspektiv. Sen så ska man ju inte förväxla, som sker ganska ofta tycker jag, eget kapital med vad vi faktiskt har i kassan. Men som jag sa, ett svenskt perspektiv. Vår ambition är ju att bli etablerat lag i Europa. Och då vet vi att då behöver vi ta flera steg till. Så att det beror lite på vad man tittar utifrån. Vi är inte nöjda med Sverige, men vi ser också vilka utmaningar det här är. Och det finns en osäkerhet framöver i Europa också för den delen. Vad är det som bygger Malmö FFs goda ekonomi idag? Ja, det är några olika pelare. Det är såklart matchintäkter, som jag sa tidigare, med årskort och lösbiljettsförsäljning. Det är våra partners som är en stor del av vår intäkt. Det är spelarförsäljningar, det är Europaspelet och sen är det mycket de centrala medel från TV och spel som vi får från SEF, Svensk Elitfotboll. Så det är de pelarna är de stora inkomstströmmarna. Och dagens läge med så stor osäkerhet, hur påverkar det? Ja, vi hoppas ju på att Europaspelet ska komma igång såklart. Det styr inte vi över. Vi har egentligen ingen aning om hur spelarmarknaden ser ut när transferfönsterna öppnar igen. För vi ser svårigheterna som finns från övriga delar av Europa och de signaler som kommer därifrån. Skulle vi spela utan publik så påverkar det ju kanske både partners och framförallt årskort och lösbiljettförsäljningarna. Så att väldigt osäker ska jag säga, och det finns ju risk för i det fallet betydande förluster såklart rent ekonomiskt. Och jag menar, idag kanske vi vet om att vi har en 20 miljoner sämre än vad vi brukar ha vid den här tidpunkten, och det kan ju accelerera såklart om det här håller i sig. Så samtidigt så måste man ju också säga att det är det ekonomiska, det är ju också det, stämningen och hjälpen som vi får inne på plan, den ska man inte förringa. Tvärtom. På vilket sätt kan partners och supportrar hjälpa oss och Malmö FF idag? Ja, det är klart att vi aldrig kan ersätta stämningen, den upplevelsen som man har när man kommer hit. Men vi hoppas att det vi kan skapa är tillräckligt mycket för att man vill vara kvar och fortsätta behålla sitt årskort, att stötta Malmö FF, så att vi får en trygghet och säkerhet som vi kan ta oss igenom den här svårare tiden med. Har vi tur så kan vi få tillbaka publik ganska så snabbt. Har vi otur så dröjer det väldigt lång tid. Och det är egentligen Folkhälsomyndigheten och såklart coronaläget som styr det, och vi kan inte påverka det. Så vi hoppas på att man vill vara med på den resan som är, trots att man kanske inte kan vara här.